presenteras av Access. Reklamfilm, företagsfilm och vignetter. Grattis till landslagsuttagningen. Tack så mycket, tack så mycket. Det blir debut i norska A-landslaget. Det blir det, helt riktigt. Jag har aldrig varit med förut. Ett tag så trodde varken du eller jag att du skulle få chansen i A-landslaget. Kanske var bättre att bli svensk och kanske få möjligheten där. Ja, faktiskt. Jag har inte varit med förut och... Det är klart jag trodde kanske att jag skulle få chansen i turnering före det här så att säga, men nu är jag uttagen och ska göra så mycket bra som möjligt. Funkar i Norge likadant som i Sverige att det är massa föreläger och såna grejer innan VM, eller formar man ett VM-lag så snabbt som möjligt? Jag tror att, jag vet inte riktigt hur många som är med i Sverige, men vi ska samlas. Några är som tränar redan nu, sen kommer jag in på tisdagen. Och jag tror själva grovtruppen samlas den 30:e. Och sen är det några små turneringar så silas ut efter lag. Så. Nu är det att göra bra ifrån sig där helt enkelt. För att kunna självklart, så är det. Och att få vidare gå med hela till VM då blir Sverige det roligaste laget att slå. Ja, skulle det bli så självklart vore det roligt att möta Sverige. Det vore. Och kanske någon av de lagkamraterna. Ja, det vore jätteroligt i så fall. Det vore det verkligen. Vem ser du fram med? Mest mot att möta ett Sarihan? Nej, inte han med, men jag skulle gärna vilja köra över Daniel Färnum i Sarihan. Det vore riktigt skönt. Okej, tack så då. Tack så. Presenteras av Videvox. Radioreklam, ljudläggning och röstförmedling.